Fram åt mina odödliga krigare, förgör allt er väg. Kom nu, sir. Vi kan se bättre här uppifrån. Åh, Tara. Jag är rädd att det snart är ute med oss. Ja. Jag trodde inte det skulle sluta så här i Lonvi. Åh, det är så vore grod ändå. Alldeles strax, herr segern vår, min största triumf. Vi klarat, sir, vi klarat. Och jag menar, ni, ja, det är klart att ni gjorde det, sir. Gagi, är det du? Herre! Gagi, vad gör du här? Gagi är ledsen att han alltid springer när det är svårt. Jag ska läsa upp repen. Sen lämnar vi där otäcka stället. Ja, men skynda på nu! Duktig pojke, Gagi. Elonvi, du fled och går med Gagi. Jag måste komma åt kitten. Och Taran, det är omöjligt. Du skulle ju... Taran! Jag är ledsen, Elonvi. Snälla, Taran. Nej, du får inte! Jag har bestämt mig. Vänta här! Gagi, inte låta dig hoppa ner i kitteln. Gagi, går vägen! Hjälp! Snälla, herre, inte hoppa ner i elaka kitteln. Men att du gör det, vi är alla förlorade. Ur vägen nu! Nej, Gagi inte låta sin vän dö. Taran har många vänner. Gagi har inga vänner. Gagi, nej! Du får inte hoppa! Vänta! Nej! Gagi!